Hej, välkomna återigen. Här med mig har jag Zeina. Och det har kommit till att vi ska skapa en burgare tillsammans. Yes, äntligen! Äntligen! Vad är det vi ska göra idag? Om jag ska göra en babas burgare, jätteklyschigt, men jag måste ha en baba ghanoush i den. Så det blir en så här riktig babas burgare. Yes. Och den kommer ha lite ezme, en turkisk tomatsalsa som är jättegod. Mm-hmm. Och lite jalapeno och cheddarost och typ en sån fräsch maffig burgare. Mer eller mindre två röror i en burgare? Ja, exakt. Vad kan gå fel där? Jag ska börja med tomatsalsan, då ezmen. Jag kommer hacka allting i små tärningar. Det här är första gången jag är i mitt eget kök och känner mig som the underdog. Okej. Tidigare har jag bjudit in gäster som inte har köksvana. Jaha. Och då är det jag som är den som styr. Men här ska jag bara... Ja, fast du ska lära mig att göra hur man gör en riktigt bra burgare. 100%. Det kan jag stå för. Ja, där är du experten. När jag kontaktade dig angående Babas Burgers, berätta, vad tänkte du? Helt ärligt, handen på hjärtat. Alltså, så här. Det var mina barn som introducerade Babas Burgare till mig. Min dotter, som är ett megastort fan, sa, ni måste till Babas Burgare. Shoutout Zeinas dotter. Ja, Betul. Hon bara, vi måste till Babas Burgare. Okej, fine, vi går dit. Jag äter och den är magisk. Och min son Hadi är också ett jättestort fan. Han var helt lyrisk över Pippi-burgaren. Shoutout Zeinas son också. Så att när du kontaktade mig och frågade, för jag taggade ju er att jag var på restaurangen och frågade om jag ville ha en burgare, så frågade jag faktiskt mina barn. Jag har fått frågan om jag ska göra en babas burgare, och av allt jag gör, de har aldrig blivit så imponerade. Alltså så här, jag lagar mat på tv, de bara fine. Och jag säger baba burgare, de bara what? Jag bara, ska jag tacka ja? Och min son bara, va? Att du ens frågar? Så att det var så här, så det var för mig en självklarhet att komma hit. Berätta lite mer om den här ezmen. Ja, ezme, det är ju... Vad skiljer den från en vanlig mexikansk salsa? Alltså egentligen rent så här konsistensmässigt är det inte mycket som skiljer. Mm-hmm. Den är liksom så här chunky salsa med tomat. Men det man gör i den här ezmen är att man har i tomatpuré och paprikapuré. Till skillnad då från en tomatsalsa mexikansk. Tomatpurén och paprikapurén gör den liksom lite så här krämig, inte så lös som en tomatsalsa kan vara. Sen är det också smakerna, det är så här typisk Mellanöstern smaker då med lite mynta, lite persilja. Ja, färdighackat. Och sen har vi hackat persilja. Så det är klart, annars skulle det ta jättelång tid. Så att det är typ en tomatsalsa med kanske lite vassare. Jag tycker den är så här riktigt mesting, ja. Väldigt given till grillat i Mellanöstern. Mm-hmm. Alltså till kebab så serveras den. Mm. Jag har i paprikapuré, tomatpuré, lite vitlök. Okay. Lite grann. Ja, lite salt och peppar. När det kommer till din matlagning. Mm. Vad är viktigast för dig? Är det utseendet, kryddorna, smakerna? Nummer ett är smakerna, att det ska vara gott. För att det spelar ingen roll hur snygg maten är, om den inte är god. Då är den inte god. Men sen är det också väldigt viktigt också hur det presenteras. Vi har ju ett ordspråk på arabiska att ögat äter innan munnen. Alltså att liksom det visuella är superviktigt. Så att det är viktigt att det är fint och smakar gott. Och här har vi då lite olivolja. Trevligt. Nu är den klar. Det här var inte så avancerat. Det var inget mer än så. Nej. Och den kommer få en fin texture. Ja, nu kommer den bli så här krämig. Och den här krämigheten kommer från puréna som vi har i. Den är klar. Vår baba ghanoush är klar. Den påminner lite om tabbouleh nu. Ja, men det, ja, men det är lite mer rött. Precis, det är lite tabbouleh känslan. Alltså, det är det som är grejen lite i så här Mellanösterns kök. Det är ändå... Inspirerat av varandra. Ja, det är, så här, det är en röd tråd i allting. Mm. Så jag smakar den här. Den är inte så stark. Den är, nej, inte alls stark. Bra, den var inte stark. Fan. Ja. Tänk dig den här i en burgare. Crunch. Ja, det ska vara crunch. Ja. Men då är vi klara med den. Och baba ghanoushen är klar, den gjorde jag innan. Så att vi ska bara montera vår burgare.
Så vi går över från din lära till min lära. Yes. Välkommen in till ett Babas kök. Tack för att jag fick vara med här. Vi har bröd här. Mm-hmm. Som är oskuret. Som vi skär. Vi har kött här. Ska jag dra igång? Ja, visa mig. Lär mig hur man gör en riktigt bra burgare. Du tar en boll här. Så tar du en liten smörpappersgrej och pressar. Och så kan du lägga, såg du den här lilla snurren? Ja. Och du ska inte vara blyg med att pressa. Oj, du pressar ordentligt. Men samtidigt inte för hårt. Det kallas ju smash-tekniken. Så det du gör är att du smashar burgare. Och så väntar vi. Det vi kan se här, att det som händer med köttet där, att det börjar lite spricka upp lite, blir lite brunare. Det betyder att snart är den klar. Jag gillar den här strukturen som den får på sidorna. Ja. Alltså den här att den inte är perfekt runt. Exakt. Den är en riktig smashed burger. Så det finns en teknik du kan göra så. Eller så kan du bara... Nu bär det lite ifrån varandra. Lägga på osten som en stjärna. Den stjärnan som du är. Tack detsamma. Sådär. Det är därför det blir den här grillkänslan. Jag har ingen olja alls, utan jag bara steker det rakt på det varma. Exakt. Det är fettet i köttet som får vara... Ska vi göra ett test alla sina? Ja, okej. Okay. Ska jag göra? Oj, nu blir... Okej, okay. Jag testar. Okej, okay, du tog fram den. Och snurrade lite. Och sen... Eller hur? Men du kan fuska lite nu, att du okay. Pätar till den lite. Ja. Och sen hade vi den där snurran. Okej, okay, du... Bravo, tryck. Kolla. Ah, inte lika fin som din. Jo. Du kan det här, där är du. Så, och sen... Okej. Okay. Ett drag. Ett drag. Ser du, du fick till den här ytan här. Men ja. Det fastnade där. Men... Ja. Jag måste steka några mer burgare. 100%. Så. Det var det. Det är inte svårare än så. Nu ska vi montera ihop den. Exakt. Då är det bara ett steg kvar liksom att bygga upp den här burgaren. Jag tänkte att... Jag gör den ut efter hur vi brukar bygga burgare på Babas. Så får du ge mig betyg på det helt enkelt. Ja, och jag gör som du gör. Varje steg du gör jag precis som dig. Follow me. Jag tänkte att vi tar baba ganoushen på botten. Jag gillade din teknik. Eller hur? Ja, jag brukar... Få ut den på kanten. Ja, den var snygg. Det här tänker jag så här blir jättefint när man gör matbilder. Förstår du? Du kan det här, matstylist. Ett salladsblad. En gång. Lägger på det där. Så tänkte jag, eftersom att vi ska ha jalapenos på. Jag gillar hur osten har fått dem att liksom fastna. Den limmar ihop dem. Precis. Den här ser riktigt nice ut. Så. Ejva! Jag är inte hamburgarexpert. Alltså ärligt, vad är... Titta! Det här är en monsterburgare. Den här är god. Den här är god. Det här är en bra burgare. På arabiska vi har, man äter med... Med ögat. Jag har blivit mätt och glad och belåten. Inte jag vill äta. Mm. Kolla in den här skönheten. Zeina baba burgare, eller? Nej, det är ju baba ganoush i den. Ah. Zeinas burgare. En bra burgare. Om den blir bra ska vi göra en sån här... 100%. Jättehögt. Jag är på. Jag är på. Sanningens ögonblick. Skål. Okay. Jalla. Stark. Men jag fick inte riktigt bra. Det här har vi lyckats med. Faktiskt.
Riktigt god burgare. Mm. Kom och köp. Gör som vi gör nu. Slakta den här burgaren. Mm. Notera att den kommer bara finnas en viss limiterad tid. Ja, limited edition. Limited edition. Zaina Burger. Kommentera vad ni tycker om att ett prata med mat i mun. Kommentera vad ni tyckte om det här upplägget. Ja. Ge oss kärlek, ge Zaina kärlek. Följ henne på Instagram. Följ oss på Instagram. Och för härliga recept, följ hennes matblogg. Mm. Där även den här burgaren kommer finnas länkad. Ja, jag kommer lägga upp recept på den, för alla kommer vilja ha recept. Men jag tycker man ska äta den här. Men ni får också recept.